Och välkomna till dagens julkalender här i Blomsterverkstan på La Fleurist. Idag ska vi prata om granen och hur man kan dekorera den. Man ska få, om man vill att granen ska blomma till exempel. Finns det några knep och hjälpmedel man kan göra? Sen är det ju så att i granen växer det kottar. Och ibland är de stora kottar. Och ibland är det små kottar. Och ibland kan man förankra några nya kottar. Men här har vi förberett en riktig godiskotte. Det är lite så dumt med små fjällen här som man kan stoppa in saker i. En riktig sånt julbordskotte. Men då kom det. Nu ska vi se. Nu är ni väldigt nyfikna på hur den här granen ska kunna blomma. Och då behöver vi något som vi kallar för klämvas faktiskt. Så klämvasarna ligger ju här. Borde ligga här. Nisse, vad är alla klämvasar? De är i webbshoppen. De ska inte vara i webbshoppen nu, Nisse. Vi ska göra dem här. Jag håller på att demonstrera. Vi har ju tittare här som väntar på att få se dem. Ja, men det är ju snart julafton med massa klämvasar att skicka ut här. Okej, men vi behöver upp några då. Okej, jag skickar iväg några. Ja, tack så mycket, Nisse. Då kommer det snart klämvasar här. Här kommer de. Tackar. Tack så mycket, snälla Nisse. Vi ser om vi kan få loss dem. Så ja. Det är alltså såna här vasar. Tack så mycket, Nisse. Då kan du utgå ner på webbshoppen igen och jobba. Här har vi små klämmor då. Och de fyller man med vatten. Och de klämmer vi då fast. Och nu är det ju inte bara julgranen som här kan få sig en klämvas, utan det är ju även påskriset och vad du vill. Kanske gästernas tallrik. Fyller vi på lite vatten här. Och det är ju även gästernas tallrik här. Kan ju få sig en liten vas. Så. En liten tulpan. Här har vi den. En liten anemon. Och en liten amaryllisknopp. Så ser ut där granen blommar. Tack så mycket.